Vad har du att säga om Sofias match? Ja, någorlunda hyfsat. Ja. Allt kan göras bättre. Vad var det bästa med den? Det ska funka på första smällen, men det bästa det var att vi slapp sitta där i tre hela ronder. Ja. Det är det enda jag säger. Men hur känns det nu då? Skönt. Ja. Var du duktig? Nej, okej. Okay. Det var okej. Okay. Det kan bli bättre. Okej. Okay. Ja. Ja. Det känns bra, för nu känns det som att jag har tagit ut den värsta motståndaren. Ja. Nu ska jag ha guld. Räkning! Bra kört, Burish! Det är brons nu? Det är brons på G, sen så kommer guldet. Du måste lära dig, brons. Brons. Fan vad kul, hörru. Yes. Du hade, det var jävligt jämnt alltså. Tycker du? Ja. Ja, men det var... Alltså av den som tog emot, jag vet inte hur man räknar. Antingen räknar man den som tar emot mest smällar, då vinner ju han. Ja. Men om man räknar den som ger mest smällar, då vinner nog du. Ja, jag hoppas det. Ja, det kändes grymt alltså. Det var jävligt roligt. Ja, alltså... Lite kladdigt så, men ibland är man tvungen att göra matchen till en kladdig match. Och, ja. Men det kändes bra alltså. Och du menar kladdigt att han började blöda eller hur menar du? Ja, jag blödde också. Han skallade mig i första ronden där. Ja. På min redan söndriga näsa. Men det förstår jag. Ta för nörd. Ta mitten så trycker du. Och så läpparna. Bra kört. Tack så mycket. Grattis. Tack.